Finlands motsvarighet i Ranstad. Ungefär samma tidsperiod då på sådär 50-60-tal. I den finska gruvan så fick man räknat som metall ut 30 ton, i den svenska 200 ton. Så det var ju väldigt små verksamheter, men även Finland försökte då att ta ut eget uran under samma period. Nu börjar vi närma oss pudens kärna så att säga, eller Rompas-projektet. 2010 så köpte Mawson de undersökningstillstånd som franska Areva hade i Finland. Areva har ju intressen i Finland i kärnkraften, och det är möjligt att Areva hade planer på att då bryta eget uran, men 2010 så hade de tröttnat och ville sälja, och då var Mawson där och köpte. Och det här innebär att en av de större aktieägarna i Mawson idag är faktiskt Areva. Och Areva är ju, det är ju en storspelare när det gäller kärnkraft, så att i den meningen så är ju Areva egentligen farligare än Mawson. Mawson är ju ett litet prospekteringsföretag med väldigt begränsad ekonomi. Kan du berätta vad Areva är för oss? Ja, Areva är alltså ett franskt statligt företag som äger och driver kärnkraftverk och har uranbrytning på diverse ställen. Ett exempel på annat intresse som Areva har, det är ju att Areva är, eller i alla fall har varit, inblandad i det här katastrofala kärnkraftverksbygget i Finland. Och är det väl fortfarande, så vitt jag vet. Och har förlorat en massa pengar på det. Areva var också inbjudna utav ett av, inte Continental Precious Minerals, men ett annat företag som heter Aura Energy, som håller på i Ovikenområdet i Jämtland. De inbjöds av Aura Energy om de ville köpa in sig i projektet. Och Areva var tillräckligt intresserade för att komma till Jämtland, vara med på ett möte med kommunerna runt Storsjön tillsammans med Areva. Men uppenbarligen var det så att kommunerna lyckades vara så tydliga så att efter det mötet så ville inte Areva vara intresserade längre. Så det lönar sig för kommuner att vara tydliga mot de här företagen. Ser de att nej, men det här går inte, ja, men då drar de sig ur. Därför att de ska ju syssla med affärsverksamhet. Och Mawsons huvudprojekt i Finland är tveklöst Rompas. Och läser man på i deras egna redovisningar, de här omnämns knappast. De finns tydligen bara. Och Rompas lite närmare ligger då som sagt mellan, här nere har vi Övertorneå och Rovaniemi. Och här är kommungränserna, så det här är Ylitornio kommun och där är Rovaniemi kommun. Och Rompas ligger då lite grann över gränsen. Intressant här är också att ungefär längs gränsen här går vattendelaren mellan Kemijoki på den sidan och Tornälven på den sidan via, nu ska vi se, nu tappar jag landet på den. Tengeljoki. Det är den som mynnar precis på andra sidan här. Så huvuddelen av Rompasområdet, om man gör någonting där så hamnar det i Tornälven, den här nere vid Avlasaxen. Det finns faktiskt inte inom Rovaniemi området. De har sagt, de har använt sig. Nej, helt sant. De har dragit sig ur den delen. Ja. Därför att det är lite komplicerat det här med den finska sättet att ha undersökningstillstånd. Så det för mig
mest trovärdiga, det var nog i alla fall den karta som jag hittade hos Säkerhets- och kemikalieverket, som det heter på svenska. Tokes, det är nog någon förkortning av något märkligt finskt namn på. Men så jag har räknat Rompas-projektet som ungefär den här figuren. Intressant här det är också att se att det ligger ju inklämt mellan Natura 2000 och naturreservatområden och delvis sammanfallande med det. Så det här antyder ju att hela det här området innehåller ju betydande naturvärden också. Så ser det ut när man lägger in det på Google Earth. Här borta har vi ju då Tornälven, Tornedalen, och där borta Rovaniemi, och det här ligger någonstans mitt emellan. Och Tengilinjoki, man ser den faktiskt rätt bra på kartan. Den kommer ifrån de här sjöarna här uppe och så rinner den ut där nere. Och sen dränerar då huvuddelen av det här området till sjöarna och så vidare. Det som gladde mig, det var att man kan hitta saker på hemsidor precis på motsvarande sätt som i Sverige. I Sverige går man in på Bergsstatens hemsida och hittar motsvarande. Och genom att då klicka på någon ruta här så får man ju reda på vad är det de har uppgett att de letar efter egentligen. Och det här är ju bara en sån här slumpvis tagen ur området. Men då kan man se att det de räknar upp här är då guld, koppar, silver, kobolt och uran. Så det är vad de officiellt då redovisar i det här tillståndet. Och den finska gruvlagen har jag försökt att sätta mig in. Jag är väl bekant med den svenska. Och det finns både likheter och skillnader. Jag ska inte gå in på detaljerna. Men i Finland så börjar man med något som på svenska då heter förbehåll. Och det här innebär, tror jag, direkt parallell med det som förr i tiden hette inmutning. Det vill säga, nu har jag mutat in det här området, nu är det jag ensam som är intresserad av. Och det får man göra i 24 månader och det kostar ingenting. Och vad det ger, det är egentligen bara ensamrätt att söka nästa steg som kallas för malmletningstillstånd. I Sverige kallas det här undersökningstillstånd. Och där innehåller det då, det gäller betydligt längre. Man kan få undersökningstillstånd upp i 15 år. Därför att det sker delvis över det som då i Finland kallas malmletningstillstånd. Och det gäller på 3 år åt gången i högst 15 år. Och då får man betala ett visst antal euro per hektar i Sverige, då ett visst antal kronor per hektar. Och det ger då tillstånd att göra undersökningar. Sen är det så att prospektering av uran och torium, det kräver alltid ett malmletningstillstånd. Och där finns en finsk motsvarighet till det svenska vetot. I Sverige är det ju alltså så att när man kommer till längre ner när det gäller tillstånd i gruvan, då kan en kommun i Sverige säga nej om det är fråga om uran. I Finland är det uppenbarligen så att det här är kopplat till prospekteringen istället. Och sen går man då vidare till gruvtillstånd i Sverige, så heter det bearbetningskoncession. Så även om de här lagstiftningarna skiljer sig åt så finns det rätt stora likheter. Men i och med att de olika stegen inte gäller samma saker så blir det rätt förvirrande. Och det var intressant att se, det finns inspelningar av när chefen för Mawson, Michael Hudson, var ute i området 10 oktober förra året. Och han klagade då på att den finska lagstiftningen är mycket besvärligare än den svenska. Och om det beror på att han var van vid den svenska eller om han tyckte att den finska var besvärligare, det vågar jag inte spekulera i.
Men hur som så är det så att när man tittar på Måsons egen redovisning av det här med undersökningar och olika typer av tillstånd, så blir i alla fall jag bara förvirrad, därför att han har ju då översatt det till engelska termer här, och jag är inte säker på vilken steg han menar egentligen. Men jag tror att det här väldigt stora gröna områdena här omkring, det är sökta sådana här allra första inmutningar. Och att han inte har fått det, utan huvuddelen av de tillstånd som de har eller som är på gång, det är inom den här figuren som jag visade förut. Och sen kan man också börja se här, vad är det för halter man pratar om egentligen? Nu ska man vara medveten om att det här är redovisningar för Måsons aktieägare. Då visar man alltid de bästa resultaten man har. Och då kan man ju se att när det gäller uran till exempel, 1,9%, 1%, 0,07%, 0,41%. Vad är det för någonting? Jag jämför med Ranstad, 0,04%. Då inser man att ja, men det där är ju höga halter. Och när det gäller guld så är det ju ännu större skillnader. Här redovisas ju då guldhalter på uppåt 617 gram per ton. Och då ska man veta att den svenska Björkdalsgruvan, som tuffar och går med ganska bra vinst, de har 1,0-1,7 gram per ton. Så det är inte undra på att dollartecknen rullar i ögonen på Mr. Måsson då, Hudson. Och han har utmålat då i pressmeddelanden och sånt där att det här är Bonanza Gold Project och sånt där. Men då ska man vara medveten om att enstaka sådana här värden säger kanske ingenting om helheten. Man kan hitta höga halter av uran, det är det jag kan mest, men man kan säkert hitta flera procent uran i de allra bästa sprickorna i Plättajokk eller Liljuthatten. Men om man sen börjar räkna på halter för att bryta alltihop, ja, men då rasar man ner till någonting som det är ändå.